När det centrala avtalet slutits så är ramen satt för hur löneutfallet ska bli. Det är sedan de lokala partierna eller parterna som har att implementera och tolka avtalet lokalt. Det sker i förhandling mellan arbetsgivare, Orust kommun och respektive fack. Kommunen är i samtliga fall arbetsgivare och arbetsgivaransvariga. Det är väl ingen tvekan om det. Dock sker det ju inte direkta mötet vid förhandlingsbordet mellan politik och fackföreningen, utan mellan parterna, utsedda företrädare. Ja, och ibland så händer väl att parterna inte naturligt tolkar samma sak. Och i delar av det här avtalet så skiljs man kanske ibland i oenighet, vilket man har gjort. Men ja, jag stoppar det. Tack, Kerstin.